Alltså Bianca har helt ärligt kidnappat mina hundar. Jag är ledsen, men alltså, han har inte varit med honom en enda dag sedan han kom. För jag har inte fått. Snälla då. Vi kan se det på olika sätt, men nu är det för sent. Hon kom här en dag och tog Dino och Sammy, och sen dess har inte jag sett röken av vare sig henne eller hundarna. Han tycker inte ens om dig. Nej men alltså, du kan inte säga sådär inte ens på skoj. Det där är taskigt. Sluta. Ja, men mamma, du är för hetsig. Alltså vet du, jag har ju sett dig när du lyfter väskorna med dem. Om det här är väskan så tar du så här. Så, då går vi. Alltså de flyger ju runt. Jag skiter i allt så länge de mår bra. Ja, hur kommer så att Dino blir tjock när han är hos dig då? För att jag inte går ut och går med honom. Han är fan inte fet. Nej, alltså punkt slut. Men lite korpulent kan man säga att han är. Gör det? Förra veckan tog jag fyra promenader in till stan, 40 minuter långa. Plus att jag har en assistent som går med dem fyra gånger om under dagen. Jag har en assistent som inte går med honom. Hon älskar dem. Ja, då är det hon som är en bra matte, inte du. Det är jättebra att hon liksom tar ansvar och att hon älskar sina hundar. Men på riktigt, var jag som hittade Sammy. Nej men vänta, är det jag som har varit hos läkaren och vaccinerat honom? Nej men vänta, men Gud, var det jag som åkte till sjukhuset? Långt borta senast när han någon av dem bajsade diarré. Ja, det var Dino. Det var jag som åkte, ja. Med båda två. Vem är det som brukar gå och klippa klorna på honom? Ja, det är du. Ja. Och jag. Det är för att du har bil. Vi har aldrig gjort det. Vi delar på hundarna, men ärligt talat, det här är liksom ingen väska som man liksom lånar. Det här är liv. Alltså, han var nästan på väg nyss att äta glas för att inte ha dammsugit. Kom då. Nej, och du lärt dig det. Alltså, det är som om någon skulle fråga så här: du är mamma till dina barn, gillar de dig mer eller deras moster? Det är klart som fan jag vet att mina barn tycker om mig, men jag är deras mamma. Nej men jag är jätteledsen, men jag kommer inte kunna, du kan ha någon max 2 dagar. Ja, fast det är inte du som bestämmer. Jo men det är tyvärr det, för att jag har det största ansvaret. Men gud. Ja men jag tänker ju på deras bästa. Då får vi gå till rätten. Hon tänker inte det där extra steget för deras bästa som jag gör. Men jag tar hand om dem bäst. Nej men det gör du inte, det är ingen tävling. Ja men det, jag vet att det är ingen tävling, det är bara fakta. Tänk dig varje dag så liksom... Har du sett mig fått utbrott på matlådor till dem varje dag. Alltså matlåda, det är ju hälla över torrfoder i en liten burk, det kan jag också göra. Mm. Jag kan ta en i taget, behöver inte båda. Nej. Om du ser det här nu Bianca, ge tillbaks hundarna. Jag vill ha dem igen. Hej allihopa. Tyckte ni om detta klipp? Klart de gjorde. Ja, det är klart att de gjorde. Då får ni inte glömma heller att prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Mm. Och det gör ni här nere. Och vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. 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 Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.